Ja men bröder och systrar, töser och pågar. Det är en glädje att presentera för er äppelknyckar. Ja! Grännen är hack i hälan, påstår att jag känt från hans äppelträd. Jag vill ju vända, måste göra något och gå museet. Far han är proletär och jobbar sent men har inte råd med käk så klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag vill inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla värld som prosten lovat mig själv på söndagsbönen men jag var inte där och att jag skapar besvär i grannskapet med maten är inte här så var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären så jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på bundsföräldern men märker ingenting på den starka branden. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen att sälja nere på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt mig får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skattmåsen jagar mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt då. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt så någonting måste vara snett, vi måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt igång. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut.